Men de enda som är vakna här i Mumindalen är lilla My här, Totikki, de osynliga näbbmössen och så jag. Och så han som simmar där förstås. Totikki, kan du skida? Naturligtvis, fast jag har aldrig gjort det. Vad är det nu? Har det hänt någonting trevligt? Det var en mycket intressant historia det där. Men nu går jag ut i köksträdgården. Jag drömde just att jag bodde i en vattenmelon. Och vad havet glittrar. Är det inte en fin utsikt? Nu kommer rök ur Muminhusets skorsten. Känslar du dem som pusslar där i Muminhuset? Ska ni stanna över natten? Om det är snällsla. De är väldigt snälla. Min lilla syster bor hos dem. Jag avundar snusmumriken. Hur så? Det är nog bara så. Tankar! Aj, aj, kapten! Lätta ankar! Alla var på däck! Alla var på däck! Dansmusik! Hoppsan! Vad var det? Pappa, vad gör du? Mumrik, vet du någonting om grammofoner? Nej, jag beklagar. Just så. Men... Ja? Jag kan ju spela dansmusik på min munharmonika medan du... Men vem vet vad som kan hända? När du är så där förfärligt deprimerad och bara ligger där och sörjer, så kan du ju plötsligt få för dig. Sluta med det där. Ursäkta. Morgon allihopa. Morgon och morgon. Klockan är mycket över 12. Vi tänkte leka kurragömma i skolan. Jag gillar svamp. Det regnade och regnade över Mumindalen. Det var som om någon hade dragit ut en plugg där uppe och sen gått och slarva bort den. Hade bitit dig kanske? Då skulle jag ha bitit tillbaka. Va? Har du en hemlighet som bits? Den är så liten att den ryms i en burk, så kan den inte bitas hårt. Den bet oss allihopa. Den bet alla utom snusmumriken, det är orättvist. Varför biter du inte honom också, dumma drake? Vid min svans. Jag tror min sanna försöker värma snusmumrikens kaffe. Tre ståndare, sju pistiller. Ett mycket intressant fynd. Ja. Eller dig kanske. Du låter så konstig. Ja, men så här låter jag ju alltid, förstår du. Tyst med dig. Oj, titta där. Oj, det är ju alldeles grunt. Jag vill ta hem henne. Varför det? Jag skulle ställa henne i trädgården för att skrämma folk. Nej, det var jag som trillade ner där och sen blev den bara kvar där på något sätt. Här är den. Underbar, har växterna klarat sig? Hade du något viktigt i väskan? Nej, bara torra strumpor och karameller och ståltråd och magpulver och sånt där. Jag vet nog att det blir vinter snart och att du brukar vandra söderut varje år vid den här tiden. Men jag kommer att sakna dig. Mumin. Det där ser ut som flodhästar och de simmar hitåt. Ska vi rädda dem? Inte har vi fått några rapporter om några förrymda flodhästar. Vilka åsnor. Att ett mumintroll ser ut som en flodhäst. Nu är jag verkligen arg. Och en ilsken muminpappa är inte att leka med. Banda dig inte vad jag gör. Vad vet du? Kanske jag råkar tycka om bränd mat. Jag träffade tanten och hon var hemsk. Inte arg, förstår ni. Sånt kan man ju begripa. Hon var faktiskt bara iskall och ironisk. Det är klart att det skulle vara roligt om du följde med mig på min vandring söderut. Då får jag alltså komma med dig. Nej. Jag måste få vara ensam. Trodde ni att ni kunde gå någonstans utan mig, va? Bra, ni såg alltså lappen på dörren. Varför kom ni inte och sa att ni tänkte gå ner till stranden? Nu har jag gått miste om en hel timme. Ursäkta, men Muminpappan beslöt sig väldigt plötsligt. Hallå där, är någon hemma? Nej, ingen alls. Så konstigt.
Vem är det då som pratar där inne? Gerav! Jag får inte öppna för någon innan mamma kommer tillbaka. Överraskningsfest. Vad menar han? Vad är det som händer? Vad som helst. Det är det som är så spännande. 500% av gästerna bara försvinner.